väg till IKEA och vi tänkte att ni skulle få följa med oss och planera kök. Vi har ju kommit så pass långt nu i huset så att pappa drar elen och då måste vi ju dubbelchecka så att allting blir rätt med köket. Och därför vill vi planera köket i tid. Så vi är på väg till IKEA nu. Tyvärr så är det väldigt dåligt batteri på kameran. Så att vi får se hur länge det håller. Sen ska jag försöka att filma med mobilen om den dör. Vilket den antagligen kommer att göra. Vi är på väg in. Kolla hur många tuggummi har på marken här. Jag fattar inte, folk ska spotta sina tuggummi på marken. Det är ju inte lika heller, det är ju helt fruktansvärt. Ja. Vi är på väg in i alla fall och vi kollade i bilen nu. Jag har fel inställningar på min mobil så jag trodde att inte jag kunde filma med den för det blev för dålig bild. Men det ska bli rätt så bra nu så att så fort den inte håller längre så tar min mobil över. Så får vi hoppas att det blir bra. Jag hade ju sett framför mig hur denna video skulle bli skitbra och det kommer den ju bli. Så att hörde du min fratt här då? Oh, jag höll på att tappa min mobil. Jag har din mobil kan man. Ja det kan du få. Det känns superspännande. Vi ska planera kök i vårt nya hus. Helt sjukt. Det är roligt. Ja. Kolla här kommer kök direkt. Ja just det. Jag trodde det var längre in. Ja köket är mer längre. Ja. Svart ja. Men svart vill vi inte ha. Nej inte svart kök, det blir för mörkt. 20%. Jäklar, ja det var skitsnyggt. Men jäklar vilken skillnad det blev på bilden här inne. Det blir bättre. Det blir bättre med min kamera ju. Det här är inte lika långt ifrån. Vi kör med denna lite. Det är för lite marmor i den. Ja det var det. Ja typ sånt här. Men där, du ser skillnaden på dessa två. Detta köket luktar ju utåt mitten. Det köket där borta går inåt. Precis, det här är snyggare. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Ja, det är såna jag menar i hallen. Det är bara textsidor som de har satt. Ja. Det är precis såna jag menar i hallen. Fast vita. Men det fanns snyggt med grått också. Men nej, vi ska ha... Nej, inte grått där i hallen. Men ja. Du skulle kanske ha tagit sån lapp att skriva på. Här borta är de. Här. Ja, detta är också snyggt. Men där ser du också att de har... De skåpsluckorna går inåt. Alltså... Ja. Då är nog det andra snyggare. Ja, jag tror nog det också. Mm. Den här är skitsnygg. Men då vill jag ha typ detta mönstret i vitt. Alltså en vit sån här. Och det finns inte på IKEA. Inte när vi har sökt. Detta köket är också rätt fint. Men de... Eller det. Också fint. Alltså fast i vitt. Jag tror ändå jag gillar bäst det som puttar ut i mitten. Den är jäkligt snygg. För jag tänker ju typ mer sån i bänkskivan. Ja. Ja. Ja men den är så för den är lång. Ja ja precis. För jag tänker ju sån i bänkskivan. Och det finns inte för då finns det bara den. Mm. Och dessutom är det riktig marmor. Nej. Marmormönster är det. Ja och då är den ju mycket dyrare än den. Ja men där är inte heller någon. Den är så fin. Nej, men se prisskillnaden på dem. Ja, men det är för att det är sten och ja. Sån laminat. Mm. Jag tycker nästan, jag vet inte. Jag gillar ju den också. Det är ju inte den jag har tänkt mig. Här kan man se kombinationen vitt till den. Och det är snyggt. Det är snyggt. Det är snyggt med sån bakom och som jag tänker med en sån här guldig. Här är den. Denna var det. Den borde väl gå att få i vit. Ja. Det är samma pris. Det är samma kök. Metod budbyn, ja. Mm. Men då är det den vi ska ha. Metod budbyn i vitt. Med guldiga detaljer och den här gråa skivan. Ja. Och sånt guld bakom, eller? Nej, det vet fan. Ska vi inte ha typ guldig kakel då? Frågan är, nej, jag vet inte. Om man ska ha
avsluta det. Om vi inte ska ha det på hela väggen så kan det dumt ut. Ja, men då kan vi ha någon guldaktig kakel kanske. Det här var skitsnyggt, det är mörkt på. Mm. Tydligen skulle man boka tid för att planera kök. Så att, och vi har inte bokat, det var 2 timmars väntetid tills det var plats. Så vi sa att vi skriver upp allting som vi vill ha. För nu har vi i alla fall gått och tittat på allting. Och sen gör vi det hemma istället. Så nu ska vi bara gå runt och titta och skriva ner vilket vi vill ha. Så att vi vet det att vi kommer hem. För vi har ett rätt så enkelt kök. Det är bara en vägg och köksrum. Men så hittar vi denna bänkskivan här. Som också är snygg. Den är ju lite mer som jag tänkte mig. Det är jättesvårt. Hur ska jag kunna bestämma? Ja, det är också snyggt. Så blir det varmt över hela. Ja. Jaha. Det blir inte varmt, det blir bara varmt om du sätter grytan. Men det jag tänker är en ännu större i så fall om man nu väljer för 6000 eller 8. Alltså man säger, då kan man gärna ta den. Den är 78, den sitter i ett uppskåp. Mm. Har ni planerat det? Uppskåp. Okej. Okay. Men här är fler här. Här. Nej, det är inte sådana. Ja, just det, vad är det? Oj. Där är fläkten inbyggd. Ja, 17000. Om jag ändå får välja, kan jag, då tar jag hellre en större än en mindre. Men det är ju med vanliga plattor. Ja, men inte med en sån. Ja. Ja, men det går bra för min del också. 4,9. Mm, tar vi denna då. Men samtidigt, där är bara 4, där är ju 5. Alltså så, där är ju en i mitten. Fast det kan vara bra att ha som uppvass och så här när man ska hålla något varmt till exempel. Jag tänker att det är kanske värt att lägga någon 1000 extra på just köket. Det absolut bästa hade varit en guldig hem. För att allting annat är guldigt, då blir det lite konstigt kanske om vi har en silvrig till. För det tänker jag ju, jag tycker nu, vad är snyggast? Jag tycker nu den höga. Den ja. Ja, men jag menar guld, den är ju matt. Ja. Mässing och den är polerad. Den är snyggare. Polerad. Utgår inom kort. Var polerat. Utgår inom kort. Oj, då måste man köpa den ju. Mm. För den coolare. Ja. Men det borde ju någonstans gå att få tag i en guldig hop. Om de inte har det här så kanske man kan köpa det. Vi kan kanske köpa den någon annanstans. Ja. Jag gillar detta nya här coronasäkrade. För så hade jag önskat att vara förr. Jag är ju rätt så rädd för basil och allting. Inte bara nu. Nej, det är bra. Mm. Då är det ingenting annat vi behöver veta. Vi tog en liten överraskning till Millan också. Och till Bella. När vi ändå är iväg, det är inte så ofta vi är iväg själv, då är det kul att komma hem med någonting. Okej, så vi har gått och kollat vad vi ska ha. Så vi fortsätter på detta när vi kommer hem. Ja. Istället. Det är inte riktigt center då nu. Man ska ha 80 mellan bänk eller mellan häll och vask. Ja, så då får en blås ner då. Mm. Och vad är bäst att ha snett? Det är bättre att ha vasken ner. Tycker jag nu. Mm, det är det. För det är snyggare att ha fläkten mitt på väggen. Mm-hmm. Men det blir ju ännu värre. Ja, men nu är den center ju. Den kommer aldrig längre in än så. Men innan var den ju i jämst med fönstret. Jag alltså... förstår inte den centrerad. Nej. Ja, annars får vi ta en annan vask ju.
På den där som vi kollade på till exempel, som var i hålet. Nu har jag inte lagt in vasken. Det får vi inte gjort, men det är... Vilken vask? Som vi ska ha. Okej, okay. Nej. För det där är en annan. Ja. Ta en annan vask då och testa och se vad som händer. Om jag kan det. Mm. Du måste ju byta sen och känna på den ljusa bänkskivan. Mm. Det var också den vi tänkte, va? Ja. Sen var det någon guldig, ja. Den tänkte vi också på. Ja, men jag tycker nog inte silvrig, för att vi har ju svart, vitt, grått. Alltså vi har ju guldig på allt annat, menar jag. Nej, den var det. Mm. Ja, det blir samma. Men den då, hur lägger den sig om du trycker på den? Den går utanför, ja. Den går på det hållet, ja. Går den att flytta mer? Nej, jag tror inte det. Men det blir ändå bättre när du tog den. Ta den, nej, jag vill säga den. Men det blir samma sak ju. Mm. Vi sa, då tar vi den för den är stor. Så länge den inte sticker utanför fönstret. Kant i kant gör ju ingenting. Nej. Lite utanför kommer det. Men vasken kommer inte jättelångt. Jag tror inte det gör något faktiskt. Att det är snett. Nej. Det känns inte vitt det köket. Nej. Det känns grädd. Gräddvitt. Ja. Off-white hette det ju. Ja, men gör det andra det. Hette det andra det med? Vet inte. Nej, för det ska vara vitt. Ja, det finns off-white. Inget annat att välja på. Nej. Men man borde kunna hitta en fläkt ju. Ja. Mm. Mattradition. Ja. Problemet här nu är att vi här finns bara off-white i köket och vi ska ju ha helvitt, så att det stämmer inte riktigt överens med hur det kommer att se ut, för att det står att det bara är off-white. Men när vi kollade på köket och skrev ner, så är det ju vit det ska heta. Men det tar vi ju sen när vi väl ska beställa alla grejer. Då beställer vi vitt. Vi har i alla fall kommit fram till att antagligen blir den ljusa bänkskivan. Jag kan inte bestämma mig, men det ljusa är ju det jag tänkte från början. Det är dumt att liksom ändra och så bara, nej men vi tar det mörka. Och så kommer man ångra sig. Samtidigt, det mörka älskar mönstret i det mörka. Det mönstret skulle varit i den ljusa. Mm. Det hade varit perfekt. Den ljusa har för lite mönster, tycker jag. Jag tycker det är därför den mörka är snyggare. Men jag är rädd att det mörka förstör känslan i köket. Den här ljusa, lantliga känslan om man sätter en så mörk bänkskiva. Jag vet fortfarande inte, vi får fundera på den. Mm. We'll be no hard goodbyes, thank God we're civilized. Be on our separate ways as we fade into gray. Vi har fått ungefär hum nu över hur vi vill ha det, så jag tänkte att vi kör en liten överblick innan vi avslutar den videon. Så ni får se helt vad det blev. Maybe we roll so fast, maybe we got too high. Yeah, köket planerat. Det kommer komma mer sen när vi ska hämta grejerna och när vi ska montera upp allting. Men då vet ni ungefär hur vi tänker. Så hoppas jag att ni gillar den här videon. Glöm inte att ni måste trycka tummen upp. Så får ni ha det gott. Tja. Hejdå.